Vilken slutspurt, vad var det som hände, vilket upplopp? Ja, det blev väldigt spännande, för det ser ut som det handlar om Niklas Löfven och Adrian Kuldin in på loppet, men helt plötsligt kommer Erik flygande. Han måste väl lite geolabera och ge honom och få fart på den. Han kom skjuten som ur en kanon från ingenstans. Jag såg inte ens honom komma. Nej, den var väldigt otippad om man sa så. Apropå att jocken faktiskt kan göra väldigt mycket. Det här kändes verkligen som en uttänkt plan och taktik, eller? Ja, han var smart där och smög med bakom dem och använde dem som en hare. Och sen när det gällde, då släppte han handbromsen och då flög Cantini. Mm. Vi pratade lite grann här innan, Maria, om nervositeten hos Johanna Lasnak. Det kändes som att hon var inte riktigt med från start, men sen jäklar var hon rädd. Ja, hon försökte ju sen. Jag sa det, starten är ju läskigaste. Så jag tror hon, precis som jag på den tiden, var lite för försiktig i starten. För de sticker ju iväg med ett språng, som jag har förstått, som gäller att verkligen haka på där. Ja, och starten är ju väldigt viktig. Man kan vinna ett lopp i starten i galoppen och sådär, va. Och nu var det ju bandstart också. Men jag kan ju rekommendera folk som är kvar till lopp 4 idag, så kommer vi ha ett lopp här med startboxar vid 17.30. Och då tycker jag ni går och kollar på det. Verkligen. Här ska vi se, nu kommer de här, våra tävlande hästarnas mästare 2023. Vi ska såklart som tidigare få höra en fanfar för vinnaren, och den presenteras i samarbete med Löberöds hästklinik. Varsågod. En stor, stor, stor varm applåd för vinnaren, Erik! Och det här loppet presenteras av Löberöds hästklinik, som är här för att dela ut pris och var med på segerfoto. Vad såg ni loppet? Ja, absolut. Vad säger ni då? Ah, Erik var grym. Eller hur? Det var ju ståpäls på publiken här uppe i alla fall. Super. Får ni gå ut och dela ut priset när han väl har suttit av här och var med på vinna bild, så, såklart. Erik. Sisslan, kan du snubbla på den? Kan du snubbla? Det var häftigt. Ja, det var det. Välkomna upp på podiet. Välkommen vinnaren, Erik Nordström! Jag vet inte om jag vill krama dig riktigt, men vad fasen, vilket lopp du gjorde. Berätta, hur var känslan inför sista rakan här? Nej, men jag fick lite tips av hon som äger hästningen. Jag pratade mycket med henne, att den skulle ligga med railen, alltså längs med staketet. Så kände jag att Adrian gick förbi ganska tidigt och de drog på ganska mycket, men jag var ganska trygg i min fart där uppe liksom. Så att jag tänkte jag provar, samlade till slutet, får man se om det har att gå. Men jag tyckte inte eller Niklas och Glenn gnällt om det här med målfotot, men jag vet inte. Jag hade hunnit ett varv till tror jag innan du hade kommit tillbaka. Normalt sett brukar man säga att man tuggar grus när man hoppar och man trillar av. Här har vi grus mellan tänderna. Hur var känslan när man känner att man liksom möter underlaget och bara in på slutfinishen? Ja, man ser inte så mycket, men man har staketet till hjälp och de gillar att gå där. Så att det är bara att trycka plattan i mattan.
Jag tänker vi ger honom en varm applåd igen innan vi frågar några av den annan. Grattis Erik! Tack så jättemycket. Måste också bara få ett kort ord. Johanna Lassnack, välkommen upp. Du var ju så otroligt nervös inför det här loppet. Hjärtat höll på att hoppa ut bröstet på dig innan. Vi har ett lopp kvar och då är det trav. Men hur känns det nu när du har genomfört det här galopploppet? Alltså det var jättekul. Sorry, jag gasade på slutet. Ja, jag såg. Men jag försökte allt jag kom. Men det kändes liksom som att jag försökte verkligen komma ikapp. Men han låg lite efter. Men han kämpade på bra. Men det var för mig jättekul var det. Är det det fortaste du har ridit i livet? Sa jag. Ja. Och känner att du vill göra det igen? Vill du rida mer snabb galopp med dina hästar? Ja, men det kan jag tänka mig att göra. Ja, absolut. Det måste vara fantastiskt ett sätt att träna sina hopphästar också, rida på snabbbana. Ja, absolut. Men jag känner mig, alltså, om jag var modig på en femma innan så är jag en stark 6,5 nu. Perfekt. Får vi se om det här ger avkastning sen i omhoppningarna? Ja, nu måste jag ta igen lite till travet. Ja. Ja, verkligen. Vi ska också se hur går Adrian. Hur känns det här nu? Det känns som att du hade det, men så hade du inte det. Precis. Det var lite längre upplopp än vad jag hade förväntat mig. Det är ungefär, ja, det är drygt 100 meter längre än vårt travupplopp och det fick jag veta den hårda vägen. Men som vi har sagt, som vi sa i hoppningen också, vi säger nu igen, nu är det bara släpp det, ladda om och nu kommer din hemma gren alldeles strax. Ja, nu kommer min paradgren. Så vi får se om jag ens orkar hoppa upp i sulken för jag är helt iskall i kroppen nu. Alltså, det är helt sanslös. Du får ta någonting att dricka och sätta dig och vila en liten stund då. Jag har väl någon Gainomax Recovery. Här har jag börjat ha. Vi hittar någonting. Precis. Till det. Och så ska vi se hur har vi det här nu, sist men inte minst. Vad säger du Niklas? Ja, det var väl som jag misstänkte att han hade en växel och den var den han gick så länge det var år. Men... Och du skyller på hästen? han var jättefin, men det är en ses som ska gå 5 kilometer och hoppa lite hinder. Då har han större chans. Du ser. Men hur känns det nu för travet då? Ja, men nu får vi klippa sista stället. Eller hur? Kör hårt. Ja, jävlar. Ja. Och vi går väl vidare här med programmet härifrån Jägersro. Det kommer vara ponnygalopp och det kommer vara fantastiska galopplopp som vi får följa. Men så vi tar en liten paus med hästarnas mästare och så är vi tillbaka. Då är det alltså trav på schemat och sen får vi se. Ska vi kora hästarnas mästare 2023? Det blir spännande. Häng med!